ändå semester. Herregud. Tycker du är känslig, Jonathan? Jag äter pizza, så att det blir väl inte bättre av det. Jag har precis ätit min pizza, så det är jättebra. Gubbfull och gubbtvättig, det är mina två nya favoritord. Här i 37 finns det gott av båda. Tjurur taxar! Mest för att komma bort från den här jävla lukten här är det! Ja, då följer jag taxa också då. Det är det som roteledare betyder, Ren. Ja, jo. Väl medveten. Vad är det här för lärs en liten pryl? Jag är lite imponerad över att de lyckas flyga i regn, de här tomcatsen, när det är typ molnfritt ovan. Ska vi taxa efter Colt 1 då? Ni gör som ni vill. Men strike, alltså strike package behöver inte nödvändigtvis befinna sig över målet samtidigt. Nej. Alltså det är red flagged, vilket innebär det finns inte världens största möjlighet att planen startar direkt. Utan målen är liksom inte, målen är uttjänta saker som bara står där för att vi ska få någonting riktigt att spränga för en gångs skull. Ska vi släppa en fil för oss då? Får de lite... Alltså en field får ju flyga lite hur de vill med tanke på bränslesituationen också. Så det är upp till er egentligen. Jag tänkte som så att vi väntar en timma sådär. Se om ni har lyckats bekämpa allting så kommer vi in sen. Alltså det enda vi inte kan bekämpa, det är ju startbanan. Utan vi kommer bara bekämpa allting runt omkring. Skippy, jag har en plan. Cake, vi taxar. Okej. Ja, du får plan. Vi kör direkt till brytpunkt 4. Via The Strip. Då slipper vi flyga så långt nämligen. Övningsledaren har tänkt på det alternativet, bara så att ni vet om det. Shit, MP är redan där alltså. De kom in från ett annat håll. Från ett annat håll kom de in. Som sagt, jag kan möjligtvis ha tänkt på den möjligheten. Ja, jag är redo. Står på bromsarna. Ja, Dodge. Drar på. Och iväg. Hade du en fråga? Vad hände? Du åker liksom upp ner så. Oj, nu riftar jag här. Oh, fuck. Vad hände? Oops. Jag vet inte. Oj, jo. Shooter lyfter. Jag ska öva din vinge lite där runt. Men det är väl kutym att om man kraschar vid starten, då är det väl alla dem. Ja, det är det. Ja, den såg ut. Ja, vi har redan man från fall här. De verkar ha uppdaterat ljudet på Hornetten lite också. Framförallt efterbränningskammaren. Hör man den nu, menar du? Jag hör den, absolut. Jag håller på att ställa in... barometriskt tryck över målet här på min höjdmätare, så tar en stund. Kek, jag rullar. Men som sagt, jag flyger konservativt, så du behöver bara hänga på mig. Eller du behöver bara flyga ikapp mig, men var försiktig med bränslenivån. Det här uppdraget är ju väldigt cursed hittills i alla fall. Oh my god! Jag fyller 1, 2, är du redo? Jag är redo. Möter civilflyg nu. F1 rullar. F16-planen kommer iväg ordentligt i alla fall. Hipp hipp. Hurra. Jävlar vad... Jävla roderpedaler.
Ja. Loss of control. Full EBK. Jag tror jag har något fel på USB-hubben i. Call 2, vi planar ut på 12 000. Det är förresten vad jag, det är förresten vad jag tycker är väldigt intressant med min så kallade fattiga dator, som någon på YouTube kallar den. Jag är väldigt glad av att jag har tillräckligt mycket USB-utrymme i den, så jag slipper att köra en USB-splitter för hotas och motsvarande. Alltså det traditionell visdom säger att man inte ska göra det, men traditionell visdom inte alltid har inte alltid rätt. Shuri ligger på 12 000, ställer in flygning mot brytpunkt 2, sådär. Call 2, brytpunkt 2. Det är det. Eller slå in. Varför kan jag inte slå om till brytpunkt 2 för? Nej. The mark under development. Dra av gasen. För jag hörde Dreamland genom. Ja, det var jag. Det var de påstod att jag var på väg in i restricted airspace, men det var också. Ja. Det var väldigt nära. Då är vi tight. Nu rullar jag in het på flygplanen igen. Akta Viggenplanen som också är på väg het. Ja, jag ser dem. Och Rönne rullar in från syd. Kan bli spännande här. Ah, jävlar. De blåste ur kurs. Nej, det där är en bekämpning. Det där är en bekämpning. Alla gick på målet, så ni behöver inte oroa er för det. Ja, men det var helt. Jag har jobbat skit. Tack så mycket. Skitresa. Jag har en kontakt på 40 miles klockan 11. CT12. En bra ändring, Jonathan, det var att nu hinner man korrigera kursen när man är på vägen. Så nu åkte man inte dit. Ifall du har ändrat på det. Men det jag klarar mig i alla fall. Vilken då? Jag fick första varningen och så sen vände jag norrut. Då sa ni inget mer sen. Ja, jag vill minnas att jag har utökat varningsvektorn något i alla fall. Så det funkar bra. Bra, gott. Vem var det som sköt en Sparrow på den där stackars Cessnan nu igen? För det var en Sparrow på väg mot honom. Ja, alltså, det kan ha varit jag, men jag bröt den för jag såg att det där var något annat. Men träffade den eller? Den nej, Cessnan flyger fortfarande. Ja, bra. Har du visat på mig Enfield 1-1? Nej, inte än. Jag ska fyra. Klockan 4. Nej, men jag har dragit av gasen nu och går ner på låg höjd över platån här så. Vi kan ju evaluera bränslesituationen när vi är vid brytpunkt 6. Någon skjuter på dig rön. Rönn, du träffad. Ja. De gillar väl inte att jag skjuter raketer på radarstationen? Nej, de gör ju inte det. De vill gärna att du inte gör det. Dåligt. Men det är men bara AAA, så lite höjd botar den saken.
har dock inte sett att jag fått någon verkan i mål. Jag har 2 flygplan kvar. Jag går upp på höjd och så kör jag. Jag och Cake är ju på väg in snart i alla fall. Vi ska bara runda farms så. Jag inser att jag ligger lite väl nära farms, så jag ska nog svänga av lite. Jag går in och vänder till. Jag har i alla fall okej med bränsle hittills, så att... Skipp, jag tror vi skippar mellanlandningen och kör direkt på Nellis. Ja, 50%. Skipp. Ja, 55. Ja, då så. Shooter. Yes, jag rullar in. Vill du att jag... Säg bara vad sa du? Vill du att jag går in på Lincoln och laddar om och kommer tillbaka över till att slå mål? Du kan inte ladda om på Lincoln. Okej. Okay. Annars så hade det varit en bra idé. Men jag ville specifikt att folk inte skulle kunna göra det, så där får jag för det liksom. Bränslet brinner. Jag är upplåst av någonting. Kanske var... Bra träffa, Cake. Mål brinner. Gott så. Så Cake plockades... Jag undrar om det är någonting jag har glömt att göra med de här raketerna i sådana fall. Därför att just nu så är det lite konstigt att deras raketer är jätteeffektiva, men jag ser inte att bränsledepåerna brinner. Och det borde de definitivt göra. De är ju sig fortifierade. Och radarn verkar ju... Det är inte riktigt... Den antennen har slutat snurra, så att det var bra träffar. Bra. Och nu brinner den med mål. Den stora radarantennen jag attackerar, den snurrar ju som fan. Men det är som aldrig när raketer man träffar marken. Jag gav ammodepån en vända också. Okej. Okay, Cake, anföll du precis bränsledepån med raketer? Nej. Den brinner. Ska jag ta en? Han anföll hålan som är mitt mellan plattan och radar. Okej. Okay. Men vi kan kvittera att bränsledepån brinner i alla fall. Där gick ammunitionsdepån upp i lök också. Bra, bra mission. Här gjorde vi bra. Det var den jävla surradarn kvar. Jag går på den med det jag har kvar, så får vi se vad som händer. Finns det någonting som flyger runt oss, F-14s? Inte just nu. Okej. Okay. Nu skjuter de på mig också. Men jag har inga raketer kvar, så... Rararna bekämpar. Yes, kvitterar. Allting som ska brinna brinner. De där ammunitionsförrådet kommer ju definitivt inte att finnas kvar sådär jättelänge. Aj då, nu... Jag tappar bränsle som bara fan. Jag tror att jag kan ha blivit träffad i bränsletanken. Ja, du har en massa hål i dig. Ja, du har. Bränslet läcker lite kortare
nu när jag fällt allting, men... Ja, det finns ju inte en susning att jag når linken. Men... Betty Airport. Ja, jag tänkte precis det. 230 grader, 32 miles. Frågan är, jag tror för att en Betty text av min lilla nej, du får inte flyga åt det hållet grej, så vad hände med cake? Ingenting. Eller? Jag fick cake disconnected. Ja, det fick jag också. Ja. Så, resterande bränsletank läcker visserligen bränsle i alarming rates, men jag tror att det kan vara normal konsumtion, men det innebär absolut Lincoln för min del. Men jag får också se till att ta gigantiskt med höjd så att jag kan köra en glide path in på Lincoln i samma fall. För jag ligger på 4000 och förlorar ungefär 10 liter i sekunden. Skippy, vi hoppar brytpunkt 7 och går direkt på brytpunkt 8, eller? Känns bra för dig? Yes, jag har bingo. Skippy, kan du säga? Ja, jag är med dig. Vi ska hoppa till 8. Ja, men just det. Det verkar vara F5 i luften. Den är F8. Är någon F-18 pingar? Jag kan inte riktigt pinga, för jag är to ground på. Pingad. Jag har någonting. Ja, F-18 är pingad, så du låser upp mig i sådana fall. F-14 body spike. Mm. Om ni ser den här farten så befinner er sig väldigt högt, så är det antagligen jag. Jag skjuter sista i området. Skjuter du sist ut i området? Då hänger jag med. Jag hänger inte med allt för strikt, därför att jag har en träffad bränsletank och det är inte riktigt vad jag vill slåss med just nu. Jag ska försöka ta mig till Linken, men det kan bli mer. Hur många pounds har du? 3000, men jag läcker det fort. Jag läcker som sagt någonstans runt 10 liter per sekund. Är Circuit du som är i området där? Kolla om du kan få syn på F5 eller som är i området. Gör en 360 och se om du kan låsa. De ligger på 10 000. Okej, okay, jag går... Lincoln, din 77 grader, 91 nautiska. Yes, jag har koll på ungefär vart Lincoln är. Det bara det att jag tror inte jag kommer ha bränsle att nå dit. Shooter. Kan du tror att du kommer att vara Tonopah då? Sa du? Tonopah. Nej, det kan jag inte, för Tonopah är fientligt. Däcks av fientligt luftvärn. Roger. Fienden kör ju start... Eller vänta! Jag ser ett okänt... Eller det kan... Ja, det är nog Tonopah som jag ser där borta. Men som sagt, det täcks in av fientligt luftvärn. Det är bara det att det finns en flygplats längre bort också. Men frågan är om jag verkligen ser bort till min... Mina, ja. Är inte en sån jätteliten flygplats dessutom? Jo, men just nu är jag prövar Tonopah, sen får jag bli nedskjuten om det är så, men till Tonopah så har jag i alla fall en glide path om jag skulle behöva liksom. Om ni undrar varför jag fäller ut hjulen just nu, så är det för en gardering ifall jag skulle förlora hydrauliken. Man är kvar. Okej. Okay. Du har ju Tonopah Airport, har du liggande 50 miles. Ja, klockan 12, ja.
Jag hoppas på att det inte täcks in av en massa luftvärn. Du får väl köra runt lite grann så du inte kör på över flygbasen. Ja, just det. Nu ser jag flygbasen. Jag kommer inte att klara det. Jag får hitta en väg. Nu är flygbasen där. Den ligger lite för mycket på vägen till Tornopa. Ja, den ligger, alltså, den ligger verkligen i mitten. Men det finns ju en relativt rak väg precis nedanför mig annars. Jag kan säga var på målet. Stick hem, Circuit. Du kan inte hjälpa mig. Jag har 1500 bränsle. Jag behöver landa nu. Och du bränner bara ditt eget bränsle genom att stanna här. Så stick hem. Där kom någonting. Där kom en F5. Fan också. Grattis. Jag har förlorat elektroniken. Eller har jag det? Jag kommer inte åka air-to-air-läget och mina... Han är nedskjuten så du behöver inte bry dig om det. F5-an. Yes. Gott. Det är uppskattat. Då ska jag bara hitta en raka som kan ta emot den här farten också. Den där rakan rakt fram ser ju bra ut. Så vi går på den. Intressant att... Ja, vi kör safe på vapnen. Vi vill inte att de exploderar. Just. Läckaget verkar ha stoppat. Jag har 1500 bränsle. En till tiger. Ah, fuck me. Jag försöker komma runt till honom. Gör det. BTS. Tydligen, jag bara misstänker att planet kan ha stängt ner Essential Systems. Det är landningsställen är ute, det är givetvis därför. Granat nedskjutet. Ja, var... nu blev jag nedskjuten igen. Jag står här. Jag vet inte varför de vill sticka upp. Det är bara att sticka hem. Välkommen till marken, shooter. Vad sa du? Välkommen till marken då. Han plockade mig med en gammal 9B. Skippy, jag drar av nu och börjar förbereda för landning. Han är bakom det circuit. Jag försöker bara en 9B. Tänker vi ta Vasan-banan med tanke på turbulensen? Ja, det låter som en bra idé. Jag kan ta den vänstra. Ja, jag går på höger. Lite höger, lite höger. Nej, då fortsätter den här underbara traditionen med att jag inte överlever mina egna uppdrag alltså. Och att Viggenpiloterna gör det. Viggenpiloterna har ju en tendens att överleva det mesta. Circuit försöker öppna upp avståndet. Stick bara dyk, stick. Full brännare. Alltså han har inga robotar kvar. Så han måste ta kanonerna om han gissar på dig. Stick därifrån. Ta RTB. Snyggt. Nu drar jag hem.